Det är bra, hur är läget själv? Ja, det är schysst. Vad tycker du om att gå här på Umeå universitet? Ja, ja, visst är det grejer. Det är bra fint. Jag är lycklig av att gå på Umeå universitet. Hi Peter, I'm from Birmingham, UK. Came to Sweden for a master, as we say. Try to learn it, not there yet, need information in a language that I get to find a new university, provide the stuff that I need. We repeat the new lesson. This is the place for me. If it's a place for me, that's so lovely. Thank you.